Hej och välkommen till detta Emaldo Inside Event. Idag kommer vi guida dig genom några av de spännande uppdateringar som kommer till ditt system och din app. Inklusive nya funktioner, smartare AI och hur du kan dra nytta av Grid Rewards. Vi kommer också ge dig en förhandsvisning av vad som snart kommer. Så låt oss sätta igång. Vi har fått mycket feedback från kunder om detta ämne och det bästa sättet att börja är hur vi ursprungligen designade vår lösning som ett backup-system. Ett backup-system är utformat för att ladda och behålla så mycket energi som möjligt hela tiden så du kan försörja hemmet med el om elförsörjningen från nätet skulle brytas. Därför programmerade vi från början så att all solenergi gick till batteriet först för att säkerställa att det alltid var fulladdat och redo att användas. Efter diskussioner med våra kunder har vi utvecklat en ny funktion som gör det möjligt för våra kunder att välja mellan om solenergi ska användas till att driva hemmet först, så kallad last först, eller om det ska användas till att ladda batteriet först. När vi släpper denna nya funktion kommer alla system att ställas in på last först som standard. Detta kommer börja gälla för alla Power Core-kunder med version 2 innan slutet av april. Och samma funktion kommer att släppas till våra kunder med version 1 kort därefter. För att se den här inställningen och ändra den om du vill, vänligen följ dessa steg. På hemskärmen, tryck på Real-Time Power-widgeten. Tryck på kortet Impacts and Strategies. Tryck på Battery Strategies. Tryck på Emaldo AI Mode. Välj nu din föredragna inställning. Load First eller Battery Charge First. Vår senaste uppdatering är här. Tillsammans med alternativen last först och batteri först för Power Core-kunder är vi glada att kunna meddela förbättringar i vår AI-modell. Vi har arbetat hårt med att utveckla en ny prognosmodell för solenergi. Denna modell kommer att lära sig hur mycket energi dina solpaneler producerar och kommer att efter några veckor förutse hur mycket solenergi som kommer att produceras vid vilken tidpunkt. Vårt mål är att utnyttja solenergin som våra kunder genererar på bästa möjliga sätt och därmed minska mängden energi som inte används och istället matas ut på elnätet. För att solprognosen ska vara så exakt som möjligt behöver vi använda rätt värdeprognos baserat på vart ditt system är installerat. För att möjliggöra detta har vi lagt in en GPS-funktion i appen som du kommer att uppmanas att fylla i. För att göra detta, följ dessa steg. Tryck på de 3 prickarna högst upp på skärmen. Tryck på Acquire Precise Forecast. Tryck på OK, I understand. Vi har också lagt till nya grafer i appen. Denna uppdatering innehåller även stöd för Ethernet-anslutning och en förbättrad registreringsprocess för nya kunder. Vi aktiverar nu Grid Rewards i Sverige och siktar på lansering den 5 maj 2025. Vad innebär detta för våra svenska kunder? Den garanterade utbetalningen upphör. Det sista utbetalningen görs i april. Framöver ersätts dessa utbetalningar baserat på hur mycket intäkter vi genererar åt dig genom att tillhålla tjänster till elnätet. Du bör ha fått ett e-postmeddelande med uppmaning att registrera dig för Grid Rewards i appen. Alla som har registrerat sig senast den 9 april kommer att inkluderas i den första budgivningsaktiviteten. Om du registrerar efter detta datum, oroa dig inte. Du kommer ändå att inkluderas. Vi uppdaterar listan över deltagare varannan vecka. Som en påminnelse för att registrera dig i appen, vänligen följ dessa steg. På hemskärmen, tryck på Grid Rewards. Scrolla ner till botten av skärmen och tryck på Sign Up. Välj att registrera dig som privatperson. Följ nu instruktionerna på skärmen för att slutföra registreringen. När du är registrerad korrekt kommer ditt system att visas som enrolled. För våra kunder i Finland och Danmark kommer det garantera utbetalningen att fortsätta tills vidare. Vi kommer med uppdateringar till er inom kort. Håll utkik. I vår nästa webbinar kommer vi att presentera vår nya supportmodell för slutanvändare, inklusive detaljer om hur du kan prata direkt med medlemmar i våra team. Håll utkik efter vårt nästa webbinar för mer information. Tack för att du tittade. Ta hand om dig.